Lektion 1. Navigera i konversationer. För att släppa igenom killen måste du vara artig och tålmodig. Jag förstår. Ibland är det svårt att navigera i trånga utrymmen. Ja, speciellt när folk har bråttom. Det kan bli kaotiskt. Absolut. Jag försöker vara medveten om min omgivning för att undvika missöden. Det är en bra strategi. Det hjälper till att upprätthålla ett jämnt flöde i livliga områden. Jag tror att hänsyn gör stor skillnad i de situationerna. Ja, det handlar om att respektera varandra och skapa en trevlig miljö. Jag håller helt med. Låt oss fortsätta att öva på de goda vanorna. Tillsammans kan vi göra varje situation mer hanterbar. Lektion 2. Upptäck skatter. Min mormor tog en knop i veckan och bände upp spärren. Stammen var full av alla slags skatter. Det låter spännande. Att upptäcka dolda föremål kan vara så spännande. Absolut. Det är som att öppna en tidskapsel fylld med minnen. Jag kan bara föreställa mig historierna bakom dessa skatter. Ja, varje föremål har sannolikt en speciell betydelse eller historia kopplat till den. Jag älskar hur sådana upptäckter kan koppla oss till vårt förflutna. Låt oss utforska vilka sorters skatter vi kan hitta i våra egna familjer. Det låter som en rolig idé. Det kan leda till några fascinerande berättelser. Jag är spänd på att se vad vi kan upptäcka tillsammans. Lektion 3. Varaktig kärlek. De hjälper andra människor och de hjälper varandra. De har varit gifta i över 50 år. Det är otroligt. Ett sådant långvarigt partnerskap är verkligen inspirerande. Ja, och det visar hur kärlek kan blomstra genom ömsesidigt stöd. Absolut. Det är vackert att se deras engagemang för varandra. Jag beundrar hur de navigerar i livets utmaningar tillsammans. Ja, deras lagarbete är ett bra exempel för andra. Jag hoppas få den sortens bestående kärlek i mitt liv. Jag också. Det är ett bevis på kraften i sällskap. Låt oss fira deras kärlek och lära av deras erfarenheter. Lektion 4. Historisk kontext. Kolonierna i Nordamerika började känna sig missnöjda med sin regering. Ja, de var frustrerade eftersom de inte var representerade i det engelska parlamentet. Exakt. Denna brist på representation underblåste deras önskan om oberoende. Det är intressant hur dessa känslor ledde till betydande historiska händelser. Ja, det utlöste rörelser som i slutändan förändrade historiens gång. Jag tror att förståelsen av detta sammanhang är avgörande för att förstå modern styrning. Absolut. Låt oss utforska mer om händelserna som utspelade sig under den tiden. Bra idé. Det är fascinerande att se hur historien formar vår nutid. Jag ser fram emot att lära mig tillsammans. Lektion 5. Varumärkessinnlighet. Det är en bra idé för varumärkessinnlighet. Vad är budgeten för den här kampanjen? Jag tycker att vi bör anslå tillräckligt för att göra en betydande inverkan samtidigt som vi förblir realistiska. Absolut. Det är avgörande att balansera våra mål med de resurser vi har tillgängliga. Ja,
Med en välplanerad budget kan vi maximera vår räckvidd effektivt. Jag håller med. Låt oss beskriva våra huvudmål och se hur mycket vi behöver spendera. Bra idé. Att fokusera på vår målgrupp kommer också att hjälpa oss att fördela resurser på ett klokt sätt. Tillsammans kan vi skapa en kampanj som verkligen sticker ut. Jag är spänd på att se hur våra idéer kan omvandlas till framgång. Med rätt strategi tror jag att vi kan uppnå anmärkningsvärda resultat. Lektion 6. Välja en smartphone. Jag tror att smarttelefonen passar mig bättre för sin portabilitet och kamera. Det är vettigt. En bra kamera kan verkligen förbättra din fotografering när du är på språng. Exakt. Jag älskar att fånga ögonblick spontant, och en smartphone gör det enkelt. Ja, plus att den är bekväm att bära med sig jämfört med en skrymmande kamera. Jag tycker om mångsidigheten i att ha allt i en enhet. Absolut. Det gör livet så mycket enklare, särskilt när du reser. Låt oss jämföra några modeller och se vilken som har de bästa funktionerna för oss. Bra idé. Jag är nyfiken på att ta reda på vilka alternativ som finns. Jag är glad över att uppgradera och utforska alla möjligheter. Lektion 7. Arbetslivserfarenhet. Hur länge jobbade du där? Jag jobbade där i 6 månader och det var en upplevelse. Det är en bra tid. Vad gillade du mest med den? Jag älskade den snabba miljön och möjligheten att lära mig nya färdigheter. Det låter givande. Det är alltid bra att få praktisk erfarenhet. Ja, jag fick också bra kontakter med mina kollegor. Nätverk är så viktigt. Dessa relationer kan leda till framtida möjligheter. Absolut. Jag känner att jag växte både personligt och professionellt under den tiden. Låt oss prata mer om dina upplevelser. Jag vill gärna höra allt om dem. Lektion 8. Resplaner. Det är NB123 till London. Jag ber om ursäkt för besväret. Flyget är försenat. Åh, det är olyckligt. Hur länge måste vi vänta? Det ser ut som att vi blir försenade i minst en timme, tyvärr. Det är tråkigt. Men vi kommer i alla fall ändå fram till vår destination så småningom. Exakt. Jag tycker att vi ska hitta ett ställe att koppla av medan vi väntar. Bra idé. Vi kanske kan ta en bit mat också. Ja, det hjälper till att fördriva tiden och hålla humöret uppe. Låt oss göra det bästa av denna situation och njuta av vår tid här. Absolut. Jag ser fram emot vårt äventyr i London. Lektion 9. Arbetsrätt. Trycket från de som investerat i herridrottsprogram har varit betydande. Ja, det påverkar hur politiken utformas när det gäller finansiering och resurser. Det är intressant att se hur de större utbildningsinstitutionerna spelar en roll i detta. Absolut. Deras inflytande kan också påverka framtiden för kvinnoidrotten. Jag tror att det är viktigt att förespråka jämlikhet i alla sportprogram. Ja, alla ska ha möjlighet att vara med och lyckas.
Låt oss diskutera hur vi kan stödja initiativ som främjar rättvisa. Bra idé. Tillsammans kan vi göra skillnad i idrottsgemenskapen. Jag är glad över att bidra till positiv förändring. Lektion 10. Omfamna mångfald. Jag uppskattar och lär mig av varandras unika bakgrunder. Exakt. Att omfamna kulturell mångfald berikar våra erfarenheter och perspektiv. Absolut. Det hjälper oss att förstå olika synpunkter och traditioner. Ja, och det främjar en känsla av gemenskap och acceptans bland människor. Jag tror att dela våra berättelser kan skapa djupare kopplingar. Exakt. Låt oss fortsätta att fira våra olikheter samtidigt som vi hittar en gemensam grund. Tillsammans kan vi skapa en mer inkluderande miljö för alla. Jag ser fram emot att lära mig mer om olika kulturer med dig. Jag också. Det kommer att bli en givande resa. Lektion 11. Säsongsförändringar. Ja, de växlande årstiderna är så vackra. Hösten är äntligen här och löven vänder. Jag älskar hur färgerna förvandlar landskapet till något magiskt. Absolut. Det är en perfekt tid för utomhusaktiviteter som vandring och lövkikning. Ja, den skarpa luften och det livfulla lövet gör det så roligt. Låt oss planera en resa till en närliggande park för att njuta av höstens skönhet. Det låter underbart. Jag kan inte vänta med att ta bilder av landskapet. Jag också. Det kommer att vara ett bra sätt att uppskatta naturen tillsammans. Ja, och vi kan ta med lite varma drycker att njuta av medan vi är där. Jag ser fram emot vårt höstäventyr. Lektion 12. Presentera vårt fall. Vi måste presentera vårt fall effektivt om vi vill påverka. Absolut. Att fokusera på konkreta resultat kommer verkligen att stärka vårt argument. Ja, det är viktigt att backa upp våra påståenden med solida bevis och exempel. Jag håller med. Tydlig kommunikation hjälper oss att nå vår publik bättre. Låt oss också betona fördelarna med vårt förslag för att göra det mer övertygande. Bra idé. Att lyfta fram de positiva resultaten kommer att engagera våra lyssnare. Tillsammans kan vi skapa en kraftfull presentation som ger resonans. Jag är glad över att samarbeta och förverkliga våra idéer. Ja, låt oss göra denna presentation oförglömlig. Lektion 13. Fastighetsutforskning. Ja, jag har surfat på några fastighetswebbplatser. Det finns en hel del alternativ. Det är jättebra. Det är alltid spännande att utforska potentiella nya platser att bo på. Absolut. Jag letar efter något som passar mina behov och budget. Jag förstår. Det är viktigt att hitta en plats som känns som hemma. Ja, och jag vill se till att den har ett bra läge med tillgång till bekvämligheter. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hur går sökandet hittills? Jag har hittat ett par lovande listor som jag är ivrig att kolla in. Det låter uppmuntrande. Låt oss planera en dag för att besöka några av dessa platser tillsammans. Jag skulle älska det. Det är alltid trevligt att ha sällskap under husjakt.
Lektion 14. Livets vändningar. Livet blir inte alltid som vi planerat det, men det har sina vändningar. Absolut. Dessa oväntade ögonblick kan leda till meningsfulla upplevelser. Ja, det är fascinerande hur utmaningar ofta ger tillväxt och motståndskraft. Jag håller helt med. Allt handlar om hur vi anpassar oss till dessa förändringar. Låt oss omfamna oförutsägbarheten och se vart det tar oss. Det låter som ett bra mindset. Jag är redo för vad som än kommer härnäst. Tillsammans kan vi navigera livets resa och stötta varandra. Ja, jag ser fram emot att möta nya äventyr med dig. Jag också. Låt oss göra det bästa av varje ögonblick. Lektion 15. Desserttider. Jag tänkte att vi skulle förbereda några läckra desserter till festen. Det är en bra idé. Vi kan till och med be våra vänner att ta med en specifik maträtt från var och en av deras kulturer. Ja, på det sättet kan vi få en underbar variation av smaker och texturer. Exakt. Det kommer att göra dessertbordet så mycket mer intressant. Jag älskar tanken på att införliva olika kulturella element i vår meny. Jag också. Det är ett fantastiskt sätt att fira mångfald och njuta av nya smaker. Låt oss göra en lista över vad vi vill förbereda och vad vi bör be andra ta med. Bra tänkt. Jag är exalterad över de kreativa möjligheterna. Tillsammans skapar vi en dessertupplevelse som alla kommer att minnas. Lektion 16. Resaspirationer. Frankrike, Italien och Grekland är överst på min lista över länder jag vill besöka. Var och en har sin unika charm och rika historia. Det är fantastiska val. Konsten, kulturen och köket i dessa länder är verkligen fängslande och värda att utforska. Absolut. Jag kan redan föreställa mig själv att vandra genom Paris gator, njuta av läckra bakverk och insupa atmosfären. Det låter härligt. Italiens fantastiska landskap och historiska landmärken kallar också mitt namn. Jag vill uppleva skönheten i Toscana. Ja. Och låt oss inte glömma Grekland. De gamla ruinerna och de vackra öarna är som något ur en dröm. Exakt. Var och en av dessa destinationer erbjuder en unik blandning av upplevelser som kan berika vår förståelse för olika kulturer. Jag tycker att vi ska börja planera en resa till en av dessa platser tillsammans. Det skulle vara ett äventyr för livet. Jag kunde inte hålla mig mer. Att utforska dessa länder med en vän skulle göra resan ännu mer minnesvärd. Låt oss samla några idéer och undersöka de bästa tiderna att besöka. Jag kan inte vänta med att börja detta äventyr. Lektion 17. Kvalifikationer efterfrågade. Finns det några föredragna kvalifikationer för de roller vi är intresserade av? Jag har funderat på vilka färdigheter som kan ge oss ett försprång. En examen i datavetenskap är ofta högt värderad, särskilt inom teknikrelaterade områden där programmering är viktigt. Det är vettigt. Med den snabba tillväxten av teknik kan en stark grund inom datavetenskap öppna många dörrar. Absolut. Arbetsgivare letar allt mer efter kandidater som har en blandning av teknisk kompetens och praktisk erfarenhet.
Jag tror att praktisk erfarenhet genom praktik eller projekt avsevärt kan förbättra vår anställningsbarhet på denna konkurrensutsatta arbetsmarknad. Ja. Det är viktigt att visa inte bara kunskap utan också förmågan att tillämpa dessa färdigheter effektivt i verkliga situationer. Jag tror att nätverkande är en annan avgörande aspekt. Att bygga kontakter i branschen kan leda till värdefulla möjligheter. Definitivt. Att delta i workshops, konferenser och möten kan hjälpa oss att utöka vårt professionella nätverk och lära av andra. Jag är glad att utforska dessa vägar och skaffa mig de färdigheter som behövs för att trivas i våra valda karriärer. Lektion 18. Det viktigaste i köket. Jag lutar mot en avancerad brödrost. Jag tror att investeringar i kvalitetsapparater verkligen kan förbättra min matlagningsupplevelse. Det låter som ett bra val. Några funktioner som du tycker är viktiga att leta efter när du väljer en? Definitivt. Jag tror att det skulle ge mig mer mångsidighet i köket att ha flera matlagningsinställningar, såsom bakning, stek och rostat bröd. Jag håller med. Att ha dessa alternativ kan möjliggöra ett bredare utbud av rätter, från enkla mellanmål till kompletta måltider. Ja, och jag skulle också vilja hitta en med bra kapacitet, så att jag kan laga större måltider eller flera saker samtidigt. Det är en smart idé. Det kan verkligen spara tid, särskilt när du underhåller gäster eller förbereder måltider för veckan. Jag tror också att en inbyggd timer och automatisk avstängningsfunktion skulle vara bra för ökad bekvämlighet och säkerhet. Absolut. Dessa funktioner hjälper till att säkerställa att maten inte bränns och att du kan ställa in den och glömma den ett tag. Jag är glad att vi diskuterar detta. Dina insikter hjälper mig verkligen att begränsa mina alternativ. Lektion 19. Shoppingförberedelser. Okej. Låt oss göra det. Jag tror att det är viktigt att ha allt klart innan vi går ut i butikerna. Och glöm inte att ta med din inköpslista. Det hjälper oss att hålla ordning och undvika impulsköp. Absolut. En lista gör shoppingupplevelsen mycket smidigare, vilket gör att vi kan fokusera på det vi behöver. Ja, och det hindrar oss från att glömma några viktiga saker, särskilt om vi handlar efter specifikt recept eller evenemang. Jag kunde inte hålla med mer. Dessutom är det tillfredsställande att bocka av föremål när vi hittar dem. Det är en känsla av prestation. Exakt. Och vi kommer också ha lättare att hålla oss till vår budget om vi vet exakt vad vi letar efter. Det är en bra poäng. Jag vill se till att vi får ut det mesta av vår shoppingresa utan att spendera för mycket. Ja. Låt oss granska vår lista en gång till innan vi åker, så att vi inte missar något viktigt. Jag ser fram emot vårt shoppingäventyr. Låt oss göra det till en trevlig upplevelse när vi samlar in våra förnödenheter. Lektion 20. Matlagningsfavoriter. Vilken är din favoriträtt att laga? Jag har experimenterat med nya recept på sistone och det har varit väldigt roligt. Jag älskar att experimentera med nya recept också. Jag tror att min favoriträtt måste vara en hemgjord pasta. Det är något så tillfredsställande med att göra det från grunden. Det låter fantastiskt. Att göra pasta från grunden måste vara en givande upplevelse, särskilt med färska ingredienser. Det är det verkligen. Konsistensen och smaken av hemlagad pasta är oslagbar och du kan kombinera den med så många olika såser. Jag kan tänka mig. Jag har velat prova mig fram med att göra färska såser till det,
som en traditionell marinara eller en krämig alfredo. Det är bra val. Jag tror att en färsk basilika pesto också skulle vara ett läckert alternativ att överväga. Det låter härligt. Jag älskar hur mångsidig pasta är. Du kan skapa så många olika måltider med bara några få ingredienser. Exakt. Dessutom är matlagning ett fantastiskt sätt att utforska nya smaker och kulturer genom olika recept. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss planera en matlagningsdag snart. Vi kan piska ihop några läckra rätter tillsammans och dela med oss av våra favoritrecept. Lektion 21. Solljus för växter. Okej, jag hittar en solig plats i mitt kök för växterna. De trivs verkligen med mycket naturligt ljus. Det är en bra idé. Att ha en utsedd plats för dem kan hjälpa till att se till att de växer friska och levande. Absolut. Jag funderar också på vilka andra föremål vi kan behöva för att skapa en mysig atmosfär för våra växter. Ja, vi skulle kunna tänka oss att skaffa några dekorativa krukor eller till och med ett litet växtställ för att lyfta dem och visa upp deras skönhet. Jag älskar den idén. Det skulle inte bara vara funktionellt utan också ge en fin touch till köksinredningen. Exakt. Växter kan verkligen ge liv till ett utrymme, och att ha dem i attraktiva behållare gör dem ännu mer tilltalande. Dessutom kan vård av växter vara en givande hobby, som hjälper till att förbättra vår miljö och luftkvaliteten hemma. Ja. Det är en win-win situation. Vi får njuta av vacker grönska samtidigt som vi bidrar till ett hälsosammare boende. Jag är spänd på att se hur de blomstrar på sin nya soliga plats. Låt oss göra en plan för att hitta de perfekta växterna att börja med. Lektion 22. Juridisk hjälp. Om någon inte har råd att anlita en advokat måste brottmålsdomstolen tillhandahålla en advokat som kan företräda dem, vilket säkerställer rättvist juridiskt stöd. Det är en viktig aspekt av vårt rättssystem. Alla förtjänar tillgång till korrekt representation, oavsett deras ekonomiska situation. Exakt. Offentliga försvarare spelar en avgörande roll för att upprätthålla rättvisa, särskilt för individer som annars skulle kunna hamna i underläge. Ja, och det är viktigt att känna igen de utmaningar de står inför, eftersom offentliga försvarare ofta har tunga ärenden och begränsade resurser. Jag tror att förespråka bättre finansiering och stöd till det offentliga försvaret kan leda till ett mer rättvist rättssystem. Absolut. Att se till att alla har möjlighet till en rättvis rättegång är grundläggande för att upprätthålla rättvisa i samhället. Det är en komplex fråga, men att ta itu med dessa skillnader är avgörande för att bygga förtroende för våra juridiska institutioner. Ja, och att öka medvetenheten om dessa utmaningar kan uppmuntra fler människor att stödja reformer och förbättringar. Jag är glad att vi diskuterar detta. Det är viktigt att förstå nyanserna i vårt rättssystem och hur vi kan bidra till positiv förändring. Lektion 23. Uppfyllelse av evenemang. Det är ganska tillfredsställande att delta i evenemang som ligger i linje med våra passioner och intressen. Tycker du inte? Det är jättebra. Vad tar dig till detta evenemang? Jag tror att deltagande i sådana sammankomster kan berika våra liv avsevärt. Jag kom hit för att lära mig mer om hållbara levnadsmetoder och få kontakt med likasinnade individer som brinner för miljön. Det låter spännande. Det är underbart att engagera sig med andra som delar liknande värderingar och mål, vilket främjar en känsla av gemenskap. Exakt.
Jag ser fram emot att utbyta idéer och upptäcka nya metoder som jag kan implementera i mitt eget liv. Ja, och jag tycker att det är inspirerande att se hur kollektiva ansträngningar kan leda till meningsfull förändring i våra samhällen. Jag kunde inte hålla med mer. Händelser som dessa motiverar oss att vidta åtgärder och göra en positiv inverkan på världen omkring oss. Absolut. Låt oss få ut det mesta av vår tid här och ta alla tillfällen i akt att lära och växa tillsammans. Jag är exalterad. Jag tror att genom att dela med oss av våra erfarenheter kan vi inspirera varandra att göra bestående förändringar. Lektion 24. Planera framåt för resor. Det är en bra idé att boka i förväg, särskilt under högsommarsäsongen när efterfrågan på resor är stor. Absolut. Genom att planera i förväg kan du spara mycket stress och potentiellt få bättre priser på boende och flyg. Ja, och det låter oss också ha fler alternativ att välja mellan, vilket säkerställer att vi hittar den perfekta passformen för våra behov. Exakt. Dessutom ger oss tid att utforska vår destination, vilket skapar en mer berikande reseupplevelse. Jag håller helt med. Förväntan på en resa kan vara lika trevlig som själva resan. Ja. Och att ha allt bokat innebär att vi kan fokusera på att njuta av vår tid borta utan att behöva oroa oss för sista minuten arrangemang. Jag ser fram emot att börja planera vårt nästa äventyr. Låt oss se till att undersöka våra alternativ snart. Definitivt. Ju tidigare vi börjar desto mer spännande blir vår resa då vi skapar oförglömliga minnen tillsammans. Jag kan inte vänta. Låt oss göra denna kommande resa till den bästa hittills. Lektion 25. Nederbörd och växtlighet. Med mycket nederbörd är detta område täckt av tjock frodig vegetation, vilket skapar en så vacker och levande miljö. Absolut. Det överflöd av regn främjar ett rikt ekosystem som stödjer mångsidigt växt- och djurliv. Ja, och jag tycker att det är fascinerande hur den frodiga växtligheten bidrar till miljöns allmänna hälsa, förbättrar luftkvaliteten och den biologiska mångfalden. Exakt. Det är en påminnelse om hur sammankopplat allt är och hur viktigt det är att bevara sådana naturliga livsmiljöer. Jag tror att skyddet av dessa områden är avgörande för att framtida generationer ska kunna njuta av den skönhet och de fördelar som naturen ger. Definitivt. Det är inspirerande att se hur samhällen kan gå samman för att förespråka bevarandeinsatser och hållbara metoder. Jag ser fram emot att utforska detta område mer. Låt oss planera en vandring för att till fullo uppskatta de fantastiska landskapen och de olika ekosystemen. Det låter perfekt. Jag kan inte vänta med att fördjupa oss i naturen och bevittna skönheten som kommer från all den nederbörden. Ja. Här är att uppskatta och skydda vår naturliga värld samtidigt som du njuter av alla dess underverk. Lektion 26. Sevärdheter och aktiviteter. Det är ett smart drag. Finns det några specifika attraktioner eller aktiviteter du vill göra under vår resa? Jag vill definitivt kolla in de lokala historiska platserna. Att lära sig om en plats kultur och historia kan vara så berikande. Det låter bra. Jag är också intresserad av att utforska naturstigar och parker. Det är ett underbart sätt att uppleva områdets naturliga skönhet. Ja, och vi kan njuta av några utomhusaktiviteter som vandring eller cykling, vilket skulle vara ett roligt sätt att hålla sig aktiv när du reser. Absolut.
Jag tycker också att vi bör avsätta tid för att koppla av på ett lokalt café eller en restaurang för att verkligen njuta av det lokala köket. Det är en fantastisk idé. Att uppleva den lokala matscenen kan vara en av höjdpunkterna på varje resa. Exakt. Det handlar om att fördjupa oss i kulturen och göra det bästa av vårt äventyr tillsammans. Ja. Låt oss göra en lista över sevärdheter som du måste se och mat du måste prova så att vi inte går miste om någonting. Jag är exalterad över att planera denna resa. Det låter som att det kommer att bli en oförglömlig upplevelse fylld av utforskande och upptäckter. Lektion 27. Tidig morgonavgång. Jag tror att det är en bra idé att åka iväg tidigt. Vi kommer att ha mer tid att utforska när vi når vårt mål. Definitivt. En tidig start kan hjälpa oss att undvika trafik och få ut det mesta av vår dag. Ja, och det ger oss chansen att bosätta oss och kanske till och med njuta av en lugn frukost innan vi ger oss ut för att utforska. Jag håller med. En lugn morgon kan sätta en positiv ton för resten av dagen, vilket gör vår reseupplevelse roligare. Plus, att anlända tidigt gör att vi kan dra nytta av alla lokala attraktioner som kan öppna tidigt också. Exakt. Jag tycker att det är ett bra sätt att maximera vår tid och se till att vi inte går miste om något spännande. Jag ser fram emot vår resa. Låt oss se till att packa allt vi behöver och få en god natts sömn innan. Ja. Att vara utvilad hjälper oss att känna oss energiska och redo för vårt äventyr. Jag kan inte vänta. Här är en fantastisk resa fylld med upptäcktsfärd och oförglömliga minnen. Lektion 28. Viktiga köksredskap. Jag har funderat på att uppgradera mina köksmaskiner och jag lutar mot en avancerad brödrost. Har du några rekommendationer? Det låter som en bra idé. En högkvalitativ brödrostsugn kan verkligen förbättra din matlagningsupplevelse, speciellt om du gillar att baka eller steka. Exakt. Jag vill vara säker på att jag väljer en med användbara funktioner, som flera tillagningsinställningar och en bra kapacitet för större måltider. Det är utmärkta poäng. Att ha olika inställningar kan möjliggöra mångsidighet i matlagning, oavsett om det är att rosta bröd eller baka en liten gryta. Ja, och jag tror också att en inbyggd timer och automatisk avstängningsfunktion skulle vara smart för ökad bekvämlighet och säkerhet. Definitivt. Dessa funktioner kan hjälpa till att förhindra överkokning och ge dig sinnesfrid medan du gör flera saker i köket. Jag är glad att vi diskuterar detta. Dina insikter hjälper mig att begränsa mina alternativ och göra ett mer välgrundat val. Jag hjälper gärna till. Låt oss leta efter en som inte bara uppfyller dina matlagningsbehov utan också kompletterar din köksinredning. Det är en bra idé. Jag är glad över att hitta den perfekta brödrostsugnen som kommer att göra matlagning roligare och effektivare. Lektion 29. Viktiga inköpslistor. Okej. Låt oss göra det. Jag ser fram emot att börja med vår shoppingresa. Och glöm inte att ta med din inköpslista. Det är viktigt för att hålla ordning och se till att vi får allt vi behöver. Absolut. En lista hjälper till att hålla oss fokuserade och hindrar oss från att vandra planlöst genom gångarna, vilket kan leda till impulsköp. Ja, det är lätt att bli distraherad av alla färgglada displayer och lockande produkter om vi inte har en plan. Jag kunde inte hålla med mer. Dessutom säkerställer en lista att vi inte glömmer några viktiga saker, särskilt om vi handlar efter ett specifikt recept.
Exakt. Låt oss se till att vi tar några minuter att granska vår lista innan vi ger oss ut, så vi är fullt förberedda. Bra idé. Jag ser fram emot vårt shoppingäventyr och att hitta alla ingredienser vi behöver. Jag också. Låt oss göra det till en njutbar upplevelse när vi samlar våra förnödenheter för läcker matlagning framåt. Ja, och vem vet vilka roliga överraskningar vi kan hitta när vi är där. Lektion 30. Kulinariska passioner. Vilken är din favoriträtt att laga? Jag har nyligen utforskat nya recept och njutit av processen att skapa i köket. Jag älskar att experimentera med nya recept också. Min favoriträtt måste vara hemmagjord risotto. Det är så krämigt och tröstande. Det låter läckert. Att göra risotto kräver lite tålamod, men slutresultatet måste vara otroligt givande. Det är det verkligen. Processen att långsamt tillsätta buljong och röra om skapar en underbar konsistens, och du kan anpassa den med olika ingredienser. Jag kan tänka mig. Vad gillar du att lägga till din risotto för att göra den unik? Jag brukar gilla att ta med säsongens grönsaker och en touch av parmesanost för den där extra krämigheten. Det höjer rätten. Det låter fantastiskt. Jag har velat prova på att göra risotto. Kanske vi kan laga det tillsammans någon gång. Jag skulle älska det. Att laga mat tillsammans kan vara en så rolig upplevelse, och vi kan dela med oss av tips och tricks på vägen. Ja. Låt oss planera en matlagningsdag där vi kan samla alla ingredienser och skapa en utsökt måltid från grunden.